Okej, vi fortsätter den här, kanske. Som ni har sagt det innan, jag har sagt det innan, att den här känner ni igen. Man kan göra till stoltdiagram så. Och sen när man letar efter medellängd eller medelvärde. Medelvärde då. Värde eller medellängd om ni vill använda det. Så räknar jag inte bara 48 plus 49 plus 50 plus 51 plus 52 plus 53 plus 54 plus 55. Där gör man inte, därför du har två stycken sådana. 48 och sen 8 stycken sådana. Så man måste ta hänsyn till frekvensen i den här bemärkelsen. Så när man har gjort den här tabellen så man brukar lägga till en till kolumn så. Så. Och då räknar man f då, frekvensen multiplicerar med x. Om vi kallar den här längden som x som de har gjort här ändå. Alltså längden är x. Så kan man göra så. Så har vi 48 multiplicerar med 2 är 96. 49 multiplicerar med 8, det kan jag räkna. 49 multiplicerar med 8 så får jag 392. Sen 50 multiplicerar med 5 är 250. 51 multiplicerar med 7, 357. Hoppas jag. Ska räkna med mina ögon. 51 multiplicerar med 7, 357. 52 multiplicerar med 3 är 6 och sen 150, 156. 53 multiplicerar med 2 är 6 och den 200, 106. Sen har vi 54 multiplicerar med 2, det är 8, sen 108. Och sen 55 multiplicerar med 3, 15, 165. Och sen tar man summan av alla. Så har vi 96 adderar med 392. 392 adderar med 250. Adderar med 357. Adderar med 156. Adderar med 106. Adderar med 108. Adderar med 165. Så fick jag 1630. 1630 hoppas jag. Ni kan kontrollera. Och sen dividerar jag. Om jag adderar alla frekvens, det var 32 stycken hade vi innan. Så här skriver jag 1630 dividerar med 32. Så har jag dividerar med 32. Så fick jag 50,997 till 93. Så kan jag skriva ungefär 51 centimeter per barn då. Det är den som är medelvärde. Så kom ihåg det. Att man måste ta hänsyn till frekvensen. Och man måste räkna alla frekvenser. Det är den som du ska räkna. Det är den som du ska dela med. Inte med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vi har många elever som gör det. Alltså de adderar 48 allihopa den här. Dividerar med 9 som är fel. Därför total antalet av man har observerat det är 32 stycken, inte 9 stycken. Medianen däremot, medianen, är lite lättare på något sätt. Därför där är den i ordning, 48 till 55, där är den i ordning. Men ni måste tänka att den mellersta som jag vill ha, så har jag 32. Adderar med 1, dividerar med 2. Så har jag 33. Dividerat med 1 är 60. 15,5. Så räknar jag det. Hur hittar 16,5 det platsen? Hur hittar jag den? Här ligger den. Två stycken redan. Och sen plus 8, det är 10 stycken. Plus 5 till och det är 15. Och sen kommer jag till 51 då. Här är 51. Så kommer jag få 16, 17. Så mellan 16 och 17, det är fortfarande 51. Så skriver jag här 51.
centimeter per barn, som är ja, medianen då. Och sen typvärde, om vi är intresserade med den också, så tittar vi bara antingen här eller här. Så ser ni att den högsta där är 8 stycken. Så det måste vara 49 centimeter per. Ja, det är lite annat att tänka. Och sen den här nästa exempel nu då, som jag visar här nu. Om det är histogram, den annan, vi pratar om det är 30 stycken redan. Så om vi pratar om medelvärde igen, medelvärde, så måste vi dividera allt med 30. Så, 30 där. Men, den som är viktigt här är att, ser ni att det har mellan 0 till 100. Här, mellan 0 till 100, 100 till 200, 200 till 300, 300 till 400 och så. Etc. Eller med mera. För att få ungefär så tar man istället den medianen mellan 0 och 100. Och det här är 50, alltså den mellersta. Mitten av den är 150. Mitten av den här är 250. Mitten av den här är 350, ni förstår tanken. Och mitten där är 450. När man är klart med den så tar man den. 50 multiplicerar med hur många är de? Den här gången är tre stycken. Så har vi 150 som är 6 stycken. Och sen 250 som är 9 stycken. Hoppas jag, ja just det. Och sen vi har 350 som är, vad blir det, 8 stycken. Och sen vi har 450 som är 4 stycken. Och sen adderar vi det, som vanligt. Och den, sen dividerar vi med, med 30. Så om jag tar bort den nu, så har vi 50. Multiplicerar med 3 är där med 150 multiplicerar med 6 är där med 250 multiplicerar med 9 är där med 350 multiplicerar med 8 är där med 400, nej titta, just det, man måste vara försiktigt också, så här har vi inget 0, 450 multiplicerar med 4, så ni ser nu 7900 dividerat med 30, så får vi 263. Så om jag skriver 7900 här, 7900, det där om 30, så får jag ungefär 263. Vad är det? Kronor per kund. Så i den här nu då, 30 som de har observerat, 30 stycken kunder, så har de spenderat 263 ungefär varje kund. Okej, okay. Här är det sista exempel i er bok. Medelåldern är ett rockband, jag menar 2B. Som ni som läser 2C kanske det inte finns den här. Medelåldern är ett rockband med 5 medlemmar är 21 år. Så har vi, så har vi A där nu då, om vi tar A. 4 medlemmarna är 18, A där med 21, A där med 22. Där med 25, där med x dividerat med 5 är lika med 21 är det. Eller ni kan göra direkt att är lika med 105. Men jag vill visa genom på det här sättet. Så om jag multiplicerar 5 båda led. Och sen adderar jag allting den här så har jag 18 plus 21. Adderar med 22, adderar med 25, det är fel att säga plus. Så 86 är det. Den här blir 1. Så har jag 86, adderar med x, är lika med 105. Så subtraherar båda led med 86. Så har jag x är lika med. Den här blir 0. 105 minus 86, eller subtraherar med 86, det är 19 år, är
är den femte. Nej, år. Och det kan jag göra så här. Så, 19 år. B då. Att säga, 18-åringen slutar och ersätts med 28-åringen. Så har vi fortfarande 86 plus 28. Nej, förlåt. Det var inte meningen. Den 18-åringen har ni innan, då har vi 105. Och som ni ser är den 18-åringen blev 28, så vi måste addera det med 10. Därför den har höjts med 10, så har vi 115 istället, 115 där. Så har vi 115 dividerat med 5 nu. Som är 115 dividerat med 5, så har vi 23 istället. 23 år istället, den nya medelålder. Ja, jag hoppas att ni har lärt någonting i alla fall. Det är inte så mycket som jag har gått igenom. Det är bara den boken som ni har. Vill ni ha fördjupning så finns det några YouTuber som gör det. Lärarna också i matematik. Så vill ni ha lite djupare genomgångar så tittar ni på deras. Min tanke är bara för dem som inte orkar kanske läsa eller inte förstår vad de läser, så kan de titta på den här genomgången. Och jag ska gå igenom eller läsa alla uppgifterna i boken och lycka till. Jag skulle vilja att ni löser dem först innan ni tittar på videoklipp då. Så att ni kan förstå först eller prova först. Sen om det stoppar någonstans naturligtvis ni kan fortfarande komma till YouTube. Ha det gott!